Okej, hallå allihopa och välkommen tillbaka till ett nytt 90 g Idag så hade jag tänkt att vi ska faktiskt... Kan jag kan ju berätta var vi är någonstans först. Vi är faktiskt i Kurma. Vi är här i en väldigt regnig dag i Kurma. För att vi har tänkt att inreda mitt hus för en gångs skull. Jag kommer inte ens ihåg när jag byggde det här huset. Det var för väldigt bra sedan. Eh, och jag har, eh, som eh, oftast mina byggnader, eh, aldrig får. Och det är inredning. Eh, men eh, jag känner att det, det är dags att förändras lite. det är liksom Man kan inte vara samma gamla liksom, jag hela tiden utan man, man, man kan behövas lite förändring också. Eh, så därför så tänker jag att vi ska faktiskt inreda mitt hus i Kuruma. Och... Eh, så ja. Men vi kommer behöva hämta lite material först. Så vi sticker tillbaka till Osirien. Och... Eh, ja. Eh, hämta material, helt enkelt. Så vi eh, Vi eh, klipper dit. Okej, okay, då är vi alltså i eh, Osirien. Och. Vi hade tänkt att åka... Jag tror faktiskt att vi köper trä från Jakob. Jag vill inte ta någonting från äh, kyrkan som vi inreder nu. Okej, okay, Nikita. Hon, äh, hon ska också inreda ett hus i Kurma. Ja, äh, alltså, jag vet inte ens hur jag, hur jag ska inreda det här. Det är... kanske kan man bara ha en enduschest. Äh, jag tror jag har en här, ja. Ifall om jag behöver typ iron eller något sånt. Som sagt, tre har vi sten kanske man skulle behöva. Har jag alltså visat mitt, mitt nya lager? Detta. Jag är lite inte på om jag visat ens sätta. I alla fall om jag inte har gjort det. Här är mitt lager. Här är... Ja, det är här jag ska liksom lagra items nu i framtiden. Lästan att ni får se det så. Snabbt och hastigt och uh, ja inte så mycket detaljer kanske. Men jag kanske kan visa det mer någon annan gång. Vi ska ta med oss lite grejer. Jag vill testa lite saker. Ta med oss lite sådana grejer. Um, kanske vanlig sten också kan vara bra. Uh, så kanske. Men nu borde vi vara redo, och då äh, klipper vi tillbaks tills vi kommer till äh, kurvorna. Då är vi här, och äh, det regnar fortfarande, ser det ut som. Där har vi huset som äh, antagligen Nikita håller på att inreda. Vi kan se om vi kan zooma in. Jag tror inte hon... Jag tror det var det huset. Eller? Vänta, jag måste fundera lite nu. Det borde vara det eftersom man gick upp för en stege där. Så det borde vara det hus som Nikita är just nu och inredar. Se om man kan se någonstans. Har hon inget fönster där uppe? Okej, okay, men hon är där i alla fall och inreder. Om inte hon gick till mitt hus nu för att kolla om jag är inreda, Men det tror jag inte. Okej, okay, vi har en bygglåda här. Vi har inte jättemycket Dark Oak, men det tror jag inte vi ska behöva. Så vi slänger in allting här. Uh, jag är inte helt säker på vad jag vill ha köket. någonstans. Vi kan rita ut lite väggar. för Jag, jag hade tänkt att köra lite väggar här. Um... Jag ska bara veta exakt vart väggarna ska gå. någonstans. Jag skulle kunna gå här, kanske. Och här. Det känns ju ganska naturligt att typ, köket skulle kunna vara här eftersom att... man... Eh, eller, det behöver inte betyda någonting egentligen, men... <laughs> vi... Eh, vi kör nog så här, tror jag. Så Det blir lite som ett lobbyrum här. Eh, och så kan vi ha en dörr här. Och så har vi eh, vägg. Något sånt. Och så skulle det kunna gå typ så här. Kanske, jag vet inte. Uh, nu ska vi se vad vi vill ha. Då, det känns som att typ det borde passa bäst. Och så kan vi köra en... Uh, uh, vi kan ta lite sådana. Uh, jag har aldrig varit duktig på att göra Alltså ordentliga liksom dörringångar av någon anledning. Eller sådana här öppningar. liksom. Uh, fattar inte varför det ska vara så svårt. Men... Något sånt här kanske får duga. Det är ju simpelt, men... Uh. <laughs> det får duga. Här vet jag inte riktigt vad jag ska göra för att det ska täckas. Där, liksom. Behöver jag två, tre ugnar verkligen? Det känns som att jag vill göra någon slags... Typ, uh, vi kan ju köra en sån här bordgrej här, typ. och så kan man uh, göra pressure plates. Göra den här klassiska grejen där man sätter dem. Och så där Här varit kul att ha haft ett kylskåp. Så och... Det kan vara det fulaste kylskåpet någon någonsin har gjort, men uh, jag tror det får duga. Vi ska faktiskt göra lite mer barrels, hade jag tänkt. Um, så vi kan göra typ... Vi uh, har bara två, tror jag. Vi sätter en... Uh, nej, det blir fult. Hur ser det här ut? Gärna skulle de egentligen varit så man kan lägga saker där uppe, men jag antar att det inte riktigt går. Um, så där ska ju vara någon form av kök då. Liksom Nikita har inrätt nu. Och um, Vi ska kolla in hur hennes inredning blev. Uh, att hur <laughs> gick varje, man gick ner? Ja. Tror jag. Så är det här. Oh. har det Per. Har näven inget här också, eller? Hon ska få se den lilla inredningen jag har hunnit. Okej, okay, vi ska få se hennes live-reaktioner. På ett kök. Vilken hall. <laughs> Okej. Okay. Och så äh, har jag inte hunnit över boningen än. Eller detta rummet. Eller det romantiska. <laughs> Okej, okay, hon tycker jag den borde starta. Nice, nice. Okej, okay, men vi, vi, vi har fått, ändå hissat, uh, vi har ändå fått lite uh, god recensioner för, för start i alla fall. Uh, så det är ju positivt. Um, problemet är bara en sak. Jag vet inte hur jag ska fortsätta härifrån. <laughs> jag är helt slut för det nu. Uh, vi, vi har ju faktiskt en inredning här uppe och det är ett biljardbord som jag tror faktiskt har en hemlig skylt. Ja, först bygget. Um, hmm. vad går vi härifrån? Jag hade tänkt ha en, typ en bokhylla här. Uh, och någonting mer. <laughs> uh, jag kommer nog nöja mig där med inspelning. Så kanske, så kanske nästa avsnitt eller direkt efter detta så får ni se från imorgon antagligen när allting är färdigt för jag är för trött just nu. Då står vi utanför mitt hus i Kurma efter Uh, en dag som jag senare spelade in. Uh, och uh, vi är färdiga med inredning. Så uh, jag hade tänkt att köra en liten snabb tour på hur det blev till slut. Uh, så, so, ja. Uh, yeah. Vi kör igång. Och touren börjar här utomhus, faktiskt för att uh, vi har gjort, jag har gjort lite förändringar. Jag, jag har mest bara experimenterat och testat mig fram lite och liksom sådär. So det är ingenting liksom kanske supersnyggt, så, men jag vill bara testa, testa mig fram lite. Så vi har satt lite fönster här, bara för att... Liksom, lite små detaljer. Um, en liten parkbänk här. <laughs> Eller en, någon form av bänk i alla fall. Uh, vi har ändrat taket här, så att vi har lagt in lite mer uh, löv. Bara för att det ska se lite mer grönt ut. och lite mer liksom, lite sådär. Sen så tar taget slut. Där och börja sten där. Ska säga hej till Elias. Så, ehm, så det var jag gjort på utsidan här. Då. Sen så, om vi går in här då. Så ser ni att här har det blivit förändringar nu. Uff, nu Här har vi inredning. Ehm, så här är själva huvudentrén man kom in i. Ehm, öppen, liksom planlösning, måste jag säga, där, liksom. Inredningen är på hörnorna här och så är det öppet här. liksom så man, ja, man kan göra ja, vad man vill här, liksom, helt enkelt. Eh, vi kan börja här inne, som är lite som ett vardagsrum med en liten brasa. Eh, ja, Sen har vi en liten fåtölj. Eller inte fåtölj, det var en bredaste fåtölj. Soffa heter det. Så kan man sitta och kolla på brasan där. Eh, och Så har vi en dörr där och det leder ju ut hit. Det gör det ju. Alltså, det skulle ha varit någon bakgård eller någonting men det är någonting vi får i så fall eh, fundera på i framtiden. Eh, jag, jag använder väldigt mycket av sådana här eh, plantor. För jag tycker de är det snyggaste när det kommer till eh, potted plants-grejer. Eh, ja. Då är vi vidare hitåt, där vi har köksdelen. Den ska inte stå där sen, men ha... så vi har ett ganska litet kök här. Eh, mest bara för att jag fick inte plats med något större kök. Så- här kan, jag ha, här kan jag lägga lite mat och sånt om jag vill. Uh, här är lite, så jag kan lägga saker. Nu har jag lite trämaterial där. Så. Uh, så ja. och, uh, ja, sen har vi den här lilla utedelen här. då. Uh, man kanske skulle kunna göra någonting mer roligare här, men det, det får bli så nu. Sen uh, har vi övervåningen. Där, där hade inte jag byggt någonting sedan jag spelade in. Så uh, vi går upp och kollar. Okej, så Vi har en liten hall här, en liten korridor. Här eh, har lite tavlor, fortfarande lite så här eh, potted plants lite såna grejer. Här har vi typ som ett litet till vardagsrum, kan man säga. Eh, vi ska ha en tv där, så jag, jag tänkte kolla senare sen om det finns någon tv i den storleken i typ Nirethia. Eh, biljardbord. Den har ju funnits där sedan, sedan jag byggde detta. Eh, och sen är det ju tid till... Eh, vad Balkongen. Och här har jag lagt in tre solstolar. Eh, ifall man har gäster här så kan de också sitta här och chilla. Så det är nice. Och sen så går vi in här. Och här är det inte så specifik inredning. Det är mest bara ett tomt eh, Har min förvaring här som jag inte ens kan se vad det står längre. här. Eh, får typ leta efter glow squids och lighta upp dem. Sen har jag mitt torn som jag tycker egentligen är ganska konstigt på det här huset, men eh, idén på det här huset kom från ett annat hus och det huset hade eh, det här, ett sånt här torn. Då. Eh, och jag, det var ett hus som var uppbyggt på en tidigare server eh, som en kompis till mig byggde upp. Eh, och Jag tyckte det var snyggt och därför vill jag typ försöka revampa det huset så att det passar mer till dagens standard. Och det blev detta huset. då. Um, om man kollar i omgivningen uh, och är mig Gillar jag mitt hus? Uh, inte riktigt. För att uh, mitt hus är lite stort kan jag tycka. De andra har lite så här små gulliga, mysiga hus medan jag <laughs> bombar upp ett stort mansion. Typ. Så jag är inte jättenöjd med det huset. och ja, Men, men. Jag orkade inte riva det och bygga ett nytt. Så det, det fick fortsätta bli detta. Men jag, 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 jag gillar detta huset mer nu, efter inredning. Det måste jag säga ändå. Så det, det är faktiskt mysigt att vara här tycker jag. Det är en mysig plats. Och jag gillar Kuruma som stad också. Det är en mysig stad. Det var varit kul att göra fler saker här i Kuruma. Uh, men det är ju också så att jag... Jag är ju uh, Först och främst är jag Osiria-bo-invånare. Uh, uh, <laughs> först och främst är jag Osiria-invånare. Uh, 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 det är där jag hör till mest. liksom Men uh, absolut, Kurama är en mysig stad och uh, där skulle jag göra mer saker. här Så ja, yeah. det var bara den här korta lilla rundturen. Uh, jag vill visa. Så so, yes.